Hej, mitt namn är Fredrik. Jag är ledare på Friskis och Svettis i Södertälje. Jag springer mycket Tough Viking och Toughest. Och på Friskis finns ett bra utbud för träning inför de loppen. Jag går mycket på pass. Jag tränar mycket in i multihallen. Friskis är en lekplats för vuxna. Kom gärna hit och prova på. Och prova på vårt utbud av skön och avslappnande träning för alla.